Vet du om att det går ganska bra för Sundsvall? Att vi lever väldigt bra här? Sundsvall har en framgångsrik historia. En gång i tiden var vi ett av Europas handelscentrum. Då självklart med fokus på skogsindustrin som lockade hit affärsmän från hela Europa. Fortfarande idag är Sundsvall viktig för Sverige och dess välfärd och bidrar med stora ekonomiska värden. Men tyvärr så tappar staden och kommunen i jämförelse med andra liknande regioner och det är inte bra. Inte om vi vill fortsätta investera, växa och utvecklas här. Därför behöver Sundsvall locka till sig fler investerare, alltså företag. Vi behöver fler människor, alltså fler invånare, för att kunna utvecklas och må bra. Och för att kunna göra det så behövs det en plan eller en strategi. Och det har vi i Sundsvall. Den heter Rikare. Rikare står för relationer, infrastruktur, kompetens, attraktivitet, region, effektiv kommun. Sundsvalls kommun har det största ansvaret att skapa hållbar tillväxt i Sundsvallsregionen. Med hållbar tillväxt menar vi att vi ska utvecklas och växa utan att förbruka de resurser som framtida generationer behöver. Sundsvalls kommun är en motor i det här arbetet. Och tillsammans med andra organisationer, andra kommuner och företag utvecklar vi Sundsvallsregionen tillsammans. Målet är att vi ska bli 100 000 invånare 2021. Och våra politiker har fattat beslut om en hållbar tillväxtstrategi som vi kallar Rikare. Den består av 6 stycken strategiområden. Ett sådant strategiområde är kompetensförsörjning. Att ha fungerande kompetensförsörjningskedjor är en förutsättning för ett samhälle att växa och människor att utvecklas i samhället. Vi har goda förutsättningar att lyckas och nå våra mål 2021. Ett exempel på det här är att vi har Norrlands största branschbredd, vilket skapar goda förutsättningar för våra företag att utvecklas. Men vi är också duktiga på klimat- och miljöfrågor. En annan sak som vi också är väldigt starka på i Sundsvall, det är friluftsliv. Vi är en av Nordens starkaste friluftskommuner. Men vi har också utmaningar. En utmaning är att vi behöver fler företag men också fler människor att etablera sig i Sundsvall. Integrationsfrågan är ytterligare en utmaning som vi måste jobba med. Men jag tror att vi har stora förutsättningar att lyckas. Och det är upp till oss själva hur vi vill att Sundsvall ska utvecklas idag och imorgon. Runt om i världen flyttar människor från landsbygd till städer och till regioner där man upplever att man kan få bättre utvecklingsmöjligheter och levnadsvillkor. För att människor och företag ska välja Sundsvall behöver flera olika saker fungera bra. Det behövs bra skolor och vård, intressanta och roliga arbeten, ett bra utbud av service och fritid, ett bra företagsklimat, bra boende och en ren miljö. Ja, allt det som vi människor vill ha för att leva det goda livet. Det betyder kvalitet, tycker jag. Det ska räcka länge. Så att man inte nöter för mycket på både natur och material. Man kanske kan ta en dag i veckan och äta rester ur kylskåpet så man slipper slänga så mycket mat. Och lite sånt försöker jag tänka. Till exempel om jag har 3 tröjor. Jag behöver inte köpa en till. Jag kan ha de här 3 förfarande. Jag kan använda dem. Det är inte bra att slösa på saker. Handla rätt. Närproducerat, ekologiskt. Ja, det är det man kan tänka på. Hur svårt kan det egentligen vara att leva hållbart? Innebär det att jag får det sämre? Blir det dyrare? Eller kan det till och med innebära att jag får det bättre? Ja, hur svårt kan det vara egentligen? Vi vet att vi inte lever hållbart. Vi använder naturens resurser som om de skulle finnas i obegränsade mängder, och det gör de inte. Vi sprider också främmande ämnen i naturen som påverkar naturens förutsättningar att ge oss mat, frisk luft och rent vatten. Det här är ju inte bra för oss. Vi förstör för oss själva och vi förstör för framtida generationer. Men det behöver inte vara så. Vi vet ganska mycket om vad som behöver göras. Vi har ny teknik och vi har kunskap om hur man använder resurser och människor för den delen på ett mer hållbart sätt. Det gör att kommande generationer också ges en möjlighet att fortsätta leva och utvecklas. Men all förändring möter på motstånd. Det är så vi människor fungerar. Vi tycker inte om att hålla på att ändra oss. Så därför har vi tagit fram den här utbildningen för att vi ska göra det lättare att skaffa oss nya vanor och få insikter tillsammans.
Ja, och helst ska det vara roligt också. Det är så att i kommunen så har vi ett ansvar att ställa om Sundsvall till ett mer hållbart samhälle. Ett av de prioriterade målen är att minska vår klimatpåverkan. I Sverige så kommer de klimatpåverkande utsläppen en tredjedel från transporter, en tredjedel från mat, jord- och skogsbruk och en tredjedel kommer från vårt boende och prylar som tillverkas. Du kommer att få se i den här utbildningen att vi kan både minska de här utsläppen, vi kan spara pengar och vi kan leva ett hälsosammare liv. Vi är många som jobbar i kommunen och vi har väldigt många olika slags arbetsuppgifter. Det är viktigt att förstå att vi har olika förutsättningar att jobba med hållbar utveckling. Men alla kan göra något. I det här utbildningsmaterialet så kommer du tillsammans med dina kollegor få tips och idéer på vad du kan göra hemma och på jobbet. Dessutom kommer du att göra någonting viktigt för dina barn och barnbarn. Att åstadkomma hållbar tillväxt visar på många komplexa frågeställningar. Kommunen är en stor organisation som jobbar med många, många olika saker. Men det hänger ihop på det sätt att alla vi jobbar för att kunna erbjuda det goda livet.